Vi är på väg till Weekend. Inte klubben. Artisten. Vi ska till Globen. Han från Kanada. Han från Kanada, du vet, han med håret. Han som är tillsammans med Selena Gomez. Ja. Gomez. Gomez. Och jag vet inte om det är sant, men... Jo, han är det. Ah, okay. Och han är Habers. Förstår du, han rappar mitt land. Jag har gjort ganska mycket dumt. Om man säger så. Gustav har varit med på 90% av de sakerna. Han brukar oftast, du vet, han vill göra saker. Han är den som liksom, okej, ta bilnycklarna så drar vi. Och varje gång han gör någonting drastiskt så frågar jag alltid honom, är det här en dum idé? Och då lovar jag mig själv att alltid hänga med på det. Varje gång han sa att det var en dum idé, då skulle jag hänga med. Då visste jag att det var rätt. Den här väskan är fylld med sprit som kan däcka en elefant. Vi kan inte ta med oss in, för man får inte ta med sig vätska. Vad gör vi då? Vi gömmer det. Vart gör vi det? Vi får gissa inte. Last place anyone would ever think. I can feel my face when I'm with you. Bye bye. But I love it. But I love it. Vi kom dit. Vi bara, men vi orkar inte vara längst fram i början, typ med förbandet så. Sen så kommer min Uzi fram. Uzi, alltså förband. Förband, skitduktig. Jag hoppas ni alla vet om det är. Who the fuck are you, hey? Gustav bara, vi måste komma nära honom. Så bara, så är han först där uppe vid scenen. Och sen så går han ner i publiken. Ner på publiken. Ner i publiken, och sen går han upp igenom allihopa. Och han stannar typ någonstans där vid högtalarna. Så och då är det publiken nära på högtalarna. Okej, han är hjälpande uppe på högtalarna. Vi kuppar fram. Vi är en meter ifrån honom. Det där är lille Lucy. Nej. Du är lille Lucy. Okej, jag är lille Lucy. Här var vi filmade. Det var så fucking... Asså, här är svart. Sen så gick han runt till andra sidan. Så vi började så bara lärt honom gå. Och sen så sa Gustav bara, kom vi gå. Så vi löpte dit. Och då var han inte uppe på en högtalare. Han var liksom på marken med oss här. Så går han ner för en trappa och jag möter honom vid den trappan. Så bara går vi skitnära. Alltså nu är vi... Så han går fram till honom. Vill du mig någonting eller? Nej, det var inte alls det där. Han sjöng i alla fall. Han hade värsta bling bling tänder och allting. Så var vi så här nära och tog videon lite. Nu vi slidar dit. Kanske vet, vi var på Weekend-konserten. Så precis när han sa The Last Song. Och han spelar Fast Alarm. Alltså vi bara dog. Alltså vi bara lyckade. Det var fucking nice. Ja, jag träffade lille Uzi. Han skämtade faktiskt inte. Och om producenterna i bro så kommer de visa det just nu. Jag såg på Top Gear igår, det funkar. Jag tror inte det funkar för oss. Jag tror det funkar för oss.